annan pass mot last. Dessa fucking... Ja, oh, han är den weddenbillingen där. Du kastar granaten. En civ? Jag tror det var en civ inne där också. Kambodja. Nordväst på vägen. Hold up. Yeah, that'd be cool. Oh, it's friendless. Clearing this fucking building. Where? Did he shoot someone here? Thủ trưởng bắn hay quá. Get the fuck down. What? Oh my fuck. He's dead.